Drick. Vad är det? Vill du dö nu eller? Fuck detta, hon kommer inte dricka. Kan du andas? Fuck det här, jag går ut. Hej, det är jag. Hur är läget? Händer inte så mycket. Men jag är i skolan. Jag jobbar med ett projekt, ett kemiprojekt. Gör du? Okej. Nej, jag kan inte. Sorry, men jag måste fixa en del saker. Jag älskar dig också. Jag ringer dig senare. Puss. Andas du? Jag tror hon andas, eller? Men andas hon då? Ja. Uff.
Jag är rätt så hungrig. Ja, jag med. Gå och hämta maten. Tror du vi kan lämna den där? Vi är bara utanför ändå, hon kommer ingen vart. Ja, schysst. Vi går och käkar. Han dödshungrig. Jag fattar inte att den lever fortfarande. Jävla idiot. Fan vad gott. Tänker du på den flaskan här? Nej. Hur länge tror du den håller ut? Jag vet inte. Spring och åka. Jag tror jag har en dejt ikväll. Jaså? Mm. Sen var någon kille på demonstrationen förra veckan. Vi blev båda haffade och sen knullade vi hela natten i cellen. Nice. Jag gick och gjorde det på en spelning. Vad var det någonstans när man spelade? Sånt där.
Har du någonsin försökt göra med honom? Nej. Varför inte? Han är väl rätt så het? Jo, men han är vegansexuell. Vadå? Knullar han bara grönsaker? Nej. Det är sjukt fan! Äckligt och sjukt! Nej, det betyder att han bara har sex med andra veganer. Oh shit. Det spelar ingen roll. Jag skulle gärna göra honom. Jag skiter i vad han knullar. Fan vad uttråkad det är. Hur länge måste vi vara här egentligen? Jag vet inte. Så länge vi behöver. Excuse me, could you please help me? I was wondering, do you know when the bus is coming? Yeah, it's Stern. Wait. Wait. Shit. I'll text you the damn thing. Can't give it to you over the phone. If I don't call you, we'll never talk again.
fan är ryggsäcken någonstans? Kort. Vad fan ska man ha kort nu? Har ni spelat hitta fjolla någon gång? Nej. Så jag har fyra kort. Här. Fyra kort. Tre av de här är fjollor. Och en fjärde är dödlig. Om man hittar ett spadedram så har man klarat sig. Hittar man spaderutor så är man död. Coolt. Vi låter den där testa. Vad är straffet då? Döden. Är du med eller? Du ska välja ett av korten. Jag pekar på ett kort. Om du vill vända det så nickar du. Annars så skakar du på huvudet. Fattar du? Och väljer du fel. Skjuter. Jag glömde en sak, en regel i spelet. Du måste välja det sista kortet, du kan aldrig gå tillbaka sen. Bästa av tre. Det var en jävla tur. Thank you.
Ska vi inte elda upp de här kläderna? Varför? Varför inte? Det är full fan, jag orkar inte elda upp någonting. Förutom den där kanske. Ja, men fan, jag vill helst elda upp den där alltså. Kan inte du göra det? And the second coming of Jesus.
Hörde du att Samir har blivit mördad, eller? Va? Om kvällen. Om inte någon död i en buske. Seriöst? Jävla fascistgrisknullare går runt och mördar våra kollegor. Samir var en jävla förlorare. Han var en jävla fitta. Och jag vet det, men det har fan inte med saken att göra. Han är ändå en av oss. Han var det. Jag önskar fan att han inte var det. Eller var fan helt jävla blåst. Jag kunde fan inte ens uttala hans namn. Fyll som fan var han också. Som en jävla bajskorv. Som en jävla bajskorv en varm sommardag. En rikande bajskorv. En bosnisk bajskorv. Jag är inte spansk. Jag vet jag. Jag är det han i alla fall. Jag måste hitta det jävla nazisvinet som är ansvarig och döda han. Excuse me, sir. Could you please help me? I can't make any sense out of this. You look like gibberish to me. Yeah, I'm sorry. Yeah, you're right. Do you have a lighter? Can I please match it? Cheers. Match it. Spydde du eller? Det är fan fucked up. Mår du illa? Jag vet inte. Jag måste ha fel på whisky. Okej, lyssna. Vi måste ha någon slags plan. Ja, absolut. För vad? För att hämnas på döden på vår kamrat Samir. Bajskorva. Ja, vad då för någonting? Ja, jag vet fan inte. Det låter som en riktigt jävla dålig plan. Vi måste hitta mördaren och... Döda han! Ja, det här rockar fan. Ja, okej, det låter ju enkelt. Såklart det är enkelt! Han ska dö, vi ska döda han! Jävla rövhåll. Ja, har hon en idé i huvud eller? Jag är helt idéfattig just nu. Men är värdet? Okej, men nej. Alltså jag menar, vi vet fan inte ens vart han är någonstans. Ja, men det är inget smart. Jag känner massa som kan hjälpa oss. Alltså, typ vem? Typ Isak. Den lille korte jäveln från Israel. Ja, vadå då? Isak känner ingen. Han är typ bara 11. Man tror mig. Barn nu för tiden. De vet fan mer vad vi gör. Ja, okej. Jag antar att vi har en plan då. Vi får snacka med Isak. Vi borde fan skriva ner det här. Ja. Tro mig, det här är fan inte så mycket att skriva ner. Oroa dig inte. Det spelar ingen roll, det är fortfarande en bra plan. Ja, men hur ska vi döda han då? Med geväret. Fan vad genialiskt. Vad ska vi göra med den då? Fan är med henne? Jag tror precis hon hörde precis allting som vi sa. Orar inte för henne, jag tror fan hon är död. Seriöst? Nej fan, hon lever fortfarande. Skit i henne. Jag måste ändå gå och kissa. Detta är fan vår revolution.
Hade vi inte den igår? Du vet då när vi demonstrerade mot McDonalds för att de höjde priset på såna här jävla salladsmål. Ja, men det här är fan annorlunda. Jag tror att vi sa samma om det förra också. Men du är för fan full. Inte för att dessa fascist, könshårätande jävla horfittorna inser att de har förlorat så måste vi kämpa vidare. Skål. Inte för att vi har något bättre för oss, du. Död åt fascister. Död åt konsumister. För Samir. För Samir, må den jäveln knulla i helvetet. Eller något. Va? Men lägg av nu. Du kan fan inte äta nu. Vi super ju, vi försöker bli fulla. Men vad fan, jag är hungrig. Du ska fan alltid äta. Äta, äta, äta. Kan du inte bara dricka? Jag är hungrig. Men här, dricka. Samma sak. Jag ska gå och köpa mat. Ska du ha någonting eller? Fan heller. Det ska vara kul. Hittade du hittar på någon av villorna. Det var rätt schysst att hänga runt halsen på den. Spela lite sen, se hur länge den håller ut innan de börjar skrika. Cool. Ja, vad håller ni på med? Vi håller på att sätta upp ett konto på YouTube. Så måste ju publicera vårt mästerverk. Låter nice. Vad tycker du om det här som alias? Red Faction 69. Ja, fan, det låter bra. Revolutionärt. Men det här kommer vara en riktig revolution. Stalin skulle vara stolt. Kom fan nyktra till om du bara ska käka en massa. Måste få in mer drinkar här. Det är för fan en revolution. Absolut. Jag ska nyktra käk. Thank you.
markera revolutionen. Hur menar du? Det här är ju vår revolution. Vad mer vill du ha? Men kom igen nu. Alla stora revolutioner slutar ju med något stort. Det här är fan ingen revolution. Det är snarare otyg eller någonting. Det måste vara något stort som händer för att folk ska minnas det. Annars är det meningslöst. Men kolla på ryska revolutionen, Che Guevara. Det är stort fan. Vi måste ha något sånt. Och då ska vi starta krig typ. Krig skulle vara nice för sig. Så vi har väl inte tillräckligt mycket pengar för att starta ett krig. Mest bästa då? Typ offer. Jävla skinnskallarna, inte ens mänskliga. Men som odjur, utan någon slags moral. Tro mig, de kommer sätta eld på den här världen. De kommer knulla den till förstörelse. Äta våra ofödda barn. Varenda gång jag ser någon av deras rakade skallar. Hur ser det ut fan? Men jag slänger en sten på den och krossar som ett ruttet ägg. Jag fan vet när jag blir krossade. Jävla avskum alltså. Låt oss sluta med detta. Vad slår du? De är en del av den stora blåa epidemin. Det är vi som är elden. Thank you.
Hello.